DJ och DJ. Vad är det här för något? Ja, hej, jag då sagt det så skulle det görs då, men jag kan så gott säga att det är här över Louisville i Atlanta och I nu är en liten löte över varje en stäckor, men akkurat nu för att jag har visat akkurat för att VJ är DJ, det är så en diskjockey, men VJ, det är för att DJ är point nu. För att vi inte trendar under perlorna och det är The Magic Shadow Boys som stannar och VJ här i bra. För att det är Pierre och Oliver och det som vi sökt att det är så uppe av skärmen den här point. Det är... Tired of drowning, going so low. Tired of drowning, going so low. Send me an angel, save me. Send me an angel, save me. So tired of